han lurade dig. Det kunde verkligen hänt vem som helst. Alltså jag borde ju aldrig träffat honom på riktigt. Jag hade ju inte ens sett en bild. Kan du snälla berätta vad som händer? Jag kanske kan hjälpa dig. Nej, det kan du inte. Han gillar ju dig. Du kan ju verkligen inte träffa honom imorgon. Fattar hon inte att det var en dejt eller? Jo, men hon betedde sig inte som att du var det. Men sa du vad du känner då? Den nya säsongen av Jobbigt har premiär måndagen den 7 november här i SVT Barn.